om ni nu har läst titeln på den här videon så vet ni vad den här videon handlar om. Mm. Och det här är inte clickbait eller någonting, utan det här är, det är sanning. Ja, tyvärr. Nalle har alltså slutat i RMM. För det är väldigt många av er som har frågat vad fan han har varit på senaste tiden. Precis. Och det är svaret. Men innan vi... berätta mer. Ja, innan vi berättar mer om det så ska ni nu få se ett litet montage av allt fint Kalle gjort under tiden. Sen kommer det. I'm so happy 'cause you are gone. You are gone, it makes me happy. I've been waiting for so long. I thought this day would never come when I could wave and say goodbye. I'm so happy, do you know why? Do you know what makes me happy? A whole day is going by without a single thought of you, and I can smile 'cause you're not near. La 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 la. Jag har ju då kanske haft 2 konversationer med Kalle totalt sett liksom. Och det var, de var helt okej. Jag fick precis höra det tråkiga beskedet om att Kalle ska lämna RMM. Väldigt tråkigt att höra att du sticker, Nalle, verkligen. Jag vill bara säga tack för att du har varit med och skapat den här nya generationen av humor och byggt upp det på YouTube med grabbarna. Så tack för att du gjorde humor-Sverige lite roligare. Kalle, jag ber dig... Nalle, du har gett mig så mycket. Mannen, hoppas du kommer ha ett bra liv framöver. Hoppas du kommer göra några roliga saker. Hoppas du kommer få ett bra jobb. YouTube kommer inte bli så likt utan dig, Nalle. Saknar dig redan. Och Nalle, jag vill bara säga 1, du är fucking cool. 2, fan vad synd, men det är vad det är. Och 3, jag tror att var du än tar dig an i framtiden så kommer du göra det fett och bra. Ja, då tänker ni, vad fan är Nalle någonstans? Ja. Och saken är att vi älskar dig, broder. Vi älskar Nalle. Så verkligen. Den här videon, vi är verkligen inte glada av att du har taggat. Nej. Det är väldigt tyst och ensamt nu på kontoret. Vi har inte bara tappat våran liksom fjärde medlem i RMM, utan vi har ju, alltså, våran bästa polare har ju, han har åkt iväg. Han är inte i Stockholm längre. Nej. Han är ju något militären, faktiskt. Mm. Så att Kalle är militär nu. Ja, precis. Vilket är sjukt. Det är jävligt sjukt. Ah. Men det som är grejen liksom, alltså, som ni säkert förstår, vi har hållit på med det här i 1 miljon år. 8 år har vi hållit på med det, tror jag. Ja, 8 kanske bara. Inte 1 miljon. Så att det är ganska naturligt egentligen. Så att vi, när vi fick höra det, för det kom som en chock för oss också. Men när vi verkligen fick höra det så vi förstod den 100%. Ja. För det är väldigt, jag tror inte folk förstår. YouTube är, de som håller på med YouTube förstår exakt vad vi säger nu. Och de som inte gör det fattar nog inte lika bra. Och det är väldigt jobbigt och hela tiden behöva uppdatera en kanal, komma på idéer, få kritik. Mm. Så det är en loop som håller igång hela tiden. Precis. Och vi har hållit på med det här så länge nu, så att det är inte så konstigt att någon vill testa på något nytt. Nej. Det här liksom, det förändrar ingenting för oss. Nej. Alltså, alla vi är fortfarande lika taggade. Alltså, och jag vet att Kalle älskar liksom. Alltså, han tyckte det var skitkul och har haft helt roligt att hålla på med YouTube. Men han kände bara att han ville testa något annat liksom. Mm. Och han har varit sugen på militären tydligen ganska länge. Ja. Så känner han, why not? Han exakt har ju ett liv, så jag tycker det är jävligt coolt om han har hoppat in i något helt nytt också. Ja, ja, ja. Väldigt, och det är liksom, det har ingenting att göra med att det är något, alltså så här, vi är inte osams, nej, eller någonting sånt. Det är inga konstigheter så liksom. Utan nej, det är, ja, helt enkelt bara att, alltså, det är som att vi skulle ha ett vanligt jobb liksom. Och till slut tröttar man också på att hålla på med samma sak. Ja, ja, exakt, exakt. Det är inte så konstigt. Nej.
Och Kalle, vem vet, han kanske hoppar in i några videos framöver också. Ja, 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 exakt. Alltså Kalle är, Kalle är alltid välkommen tillbaka. Liksom. Absolut. Och ni behöver inte bli rädda nu att Jonas har slutat heller. Han är i Dubai. För precis. Det är bara Jonsson kvar. Jonas blev nog inte av mig i första taget. Nej, exakt. Och nu när det blir en sån här förändring så har vi har tänkt igenom lite vad vi håller på med YouTube. Och vi har insett att vi är väldigt dåliga på att till exempel svara kommentarer. Ja. Att snacka med er. Jag menar, det är ni som kollar. Så precis. Det är sjukt att vi hade aldrig haft en sån här snack på väldigt, väldigt länge. Nej. Så att det ska vi faktiskt börja med. Att snacka med er, för det är ni som kollar. Lyssna på er. Fan. Lyssna på er. Också. Alltså helt ärligt, vad fan. Om man bara kollar på alla andra. Så här, om ni jämför oss. Ni som kollar på oss, liksom, jämför oss med andra kanaler. Så är det ju. Vi har ju alltid gjort. Vi har inte liksom gått någon skola hur man ska, utan vi har gjort det på vårat sätt. Och det har alltid funkat skitbra liksom. Mm. Alltså vad fan, vi är här där vi är nu, och det är på grund av det sättet som vi har kört på. Ja, exakt. Men vi är dåliga på att lyssna på er. Läsa kommentarer gör vi alltid dock. Men att svara, snacka med er, få idéer, så det ska vi mycket bättre på. Och något ni måste bli bättre på är jäklar, det att klicka på den där lilla guldklockan. Ja. Vad heter den? Jag vet inte, klockan. Klockan måste ni klicka på. Jag hoppas ni inte blir alldeles för ledsna att Nalle har lämnat. Så ni kan ta och skriva en liten kommentar nedanför. Ja, om, något fint till Nalle liksom. Till Nalle. Ett bästa minne med Nalle. Exakt, så kan man läsa det och bli glad när han är ute i lumpen. Men vi släpper videos som vanligt på onsdag och söndagar. Så att det är vårt schema, så glöm inte det. Onsdag, nej, söndag. Precis. Ser ni nya grejer från oss. Kom ihåg det. Onsdag och söndag. Onsdag och söndag. Och glöm inte att klicka klockan. Och sen har vi två sjuka grejer som kommer hända här på YouTube snart. Ja. Så att det får ni inte missa. Puss på er. Puss.